Hej! Hej. Varmt välkomna till Malmö Börshus. Vi är 200 lärare nästan som är samlade här ikväll för att lyssna på den första i en serie av fyra föreläsningar under namnet Lärarkvällarna. Och den här omgången av Lärarkvällarna har vi ett samarbete med webbstjärnan från .se-stiftelsen. Mm. Och vi är jätteglada över det här samarbetet. Det är nämligen så att vi har lite samma mål med att arbeta med digitala medier i skolan, sociala medier. Och det är att stötta lärarna att komma igång med det här och ge konkreta tips på hur man kan jobba med sociala medier och digitalt stöd i lärandet. Kristina Alexandersson heter du. Du är lärare och projektledare för webbstjärnan. Vad ska kvällens föreläsning handla om? Jag ska prata lite om mitt eget arbete kring att jobba med internet i skolan och kring att jobba med att försöka få elever att publicera skolarbete på nätet. Det låter jättespännande. Så jag tycker vi kör igång på en gång. Tack. Varsågod. Tack så jättemycket. Tack. Rubriken som vi satte på min presentation kommer att heta Blogga med elever. Och så ni har sett er komma gående, komma in här. Och även ni som sitter på, vi har en webbsändning så vi ska väl hälsa dem välkomna också. Så jag tänkte så här, jag undrar vad de förväntar sig att de ska få med sig härifrån ikväll. Och så tänker jag tillbaka på när jag själv först kom i kontakt med det här med internet eller sociala medier. Och så tänkte jag, det var aldrig något för mig. Men ni har ändå kommit hit. Så ni har ändå tänkt så här, det här är någonting som jag är nyfiken på. Det här vill jag undersöka. Och det ska bli jättespännande att få berätta lite om hur jag har arbetat med internet som verktyg för att jobba med mina elever. Jag heter Kristina Alexandersson. Jag är lärare i svenska samhällskunskap, gymnasielärare. Och blev lärare för jag älskar att vara i skolan. Jag älskar skolan. Det var liksom, det var platsen där man lärde sig allt. Det fanns liksom ingen plats som var bättre. Jag avgudade min svensklärare. Alltså så där bokstavligt. Hon var min stora idol. Hon var en person som kunde allt. Precis allt. Så att när jag valde att bli lärare så ville jag bli som hon. Så jag blev svensklärare för att det var liksom i svenskan som jag mötte litteraturen, analysen. Jag förstod att det fanns en hel värld med massor med briljanta författare som hade tänkt ut saker. Jag blev lärare 1998 tror jag gick ut lärarhögskolan. Och jag kom ganska fort att hamna på en skola, en liten skola i Stockholm, en liten friskola. Ganska konservativ i sitt inställning och ganska traditionell. Och jag var jättetraditionell. Alltså jag var väldigt sådär, och jag var ganska säker på att jag hade hittat min väg som lärare. Jag hade hittat liksom, det här var den vägen jag skulle vandra i mitt lärarskap. Och jag var ganska säker på att det jag trivdes med, det var inte teknik. Det var inget för mig. Det där med datorer eller projektorer eller overheaden eller bandspelaren eller videoapparaten eller vad det nu kallades. Det funkade aldrig. Det var inte min grej. Och jag var ganska säker på att jag var en ganska hyfsad lärare. En bra lärare tyckte jag nog själv och jag tycker nog att tavlan var min bästa vän. Jag älskar min tavla och det gör jag nog fortfarande. Det kan mina kollegor på Stiftelsen för internetinfrastruktur intyga att när Kristina får stå vid tavlan då, liksom, då sprudlar om henne. Och jag hade nog fortsatt att vara lärare i det och så också. Liksom känt att det här var tryggt, det var säkert, jag förmedlade mycket. Jag var trygg i min verklighet och min vardag. Och så, det måste varit sommaren 2007 som jag läste Låt den rätte komma in av John Ajvide Lindqvist. John Ajvide Lindqvist har skrivit, det är hans debutroman och den handlar om Oskar som är 12 år gammal. Oskar bor tillsammans med sin mamma i Blackeberg. Han är ensam. Alltså, har ni läst Låt den rätte komma in? Alla läst den? Alla känner till den? Ja, men låt mig, jag gör en liten. Oskar är ensam. Det handlar om en 12-årig pojke i Blackeberg. Blackeberg är en förort i västra Stockholm.
Det är så att Oskar bor tillsammans med sin ensamstående mamma som jobbar i matbespisningen, om jag kommer ihåg rätt. På Oskars gata flyttar in en grannflicka. Hon är inte riktigt som alla andra. Och det visar sig att hon är en vampyr, och helt plötsligt så börjar det ske massa konstiga mord i Blackeberg. Helt plötsligt så förändras hela hans värld och hela hans verklighet. Hans verklighet i skolan är att han är gravt mobbad. Han har inga vänner och ingen vill vara med honom. Och helt plötsligt så får han en kompis i den här vampyren. Och det kommer att förändra hela hans värld och hela hans tillvaro. När jag läste den här romanen så tänkte jag, gud vilken bra roman. Vilken fantastisk roman. Så det som en svensk lärare kan känna. Och jag kände, åh, den ska jag läsa med mina elever. Och jag ska inte läsa, det var inte så att jag gillar inte skräckromaner. Det här är en skräckroman. Här begås det grova mord, jag lovar. Alltså riktigt blodiga mord. Jag gillar inte sånt. Jag vågade knappt läsa ut romanen för jag var så rädd att de skulle dö nere i källaren i Blackeberg. Men jag valde den inte för skräckroman, och jag är inte speciellt förtjust i socialrealism. Och jag är inte speciellt förtjust i romaner som handlar om skolan och där det går dåligt för den som går i skolan, eftersom jag älskar skolan. Och jag vill inte att någon ska må dåligt i skolan eller att mobbning ska förekomma i skolan. Det här är en roman som handlar om en mobbad pojke. Så det var jag inte heller så intresserad av. Utan när jag läste den här romanen så var det så här, oh, vilken roman, vilken berättelse, vilken text. Och den handlar ju så solklart om en enda sak. Den handlar om världens vackraste plats. Den inleds med följande citat. Platsen Blackeberg. Man kanske tänker kokosbollar, tänker kanske knark, ett anständigt liv, tänker tunnelbanestation, förort. Sen tänker man inte så mycket mer. Bor väl folk där som på andra platser. Det var ju därför det byggdes. För att folk skulle ha någonstans att bo. Ingen naturligt framväxande plats. Nej, här var allting indelat i enheter från början. Folk fick flytta in i det som fanns. Betonghus i jordfärger, utslängda i grönskan. Och denna historia utspelar sig, när denna historia utspelar sig har Blackeberg som ort existerat i 30 år. Det här är inledningen till Låt den rätte komma in. Och när jag läste den här och så läste jag romanen, så blev det en berättelse om den här platsen. Och jag läste den och så kände jag så här, gud, den handlar om världens vackraste plats, om världens vackraste förort, om en 50-talsförort i Stockholm. Och jag tänkte, den platsen vill jag arbeta med. Jag vill jobba med den här romanen för att jag vet att jag jobbar med medelklassbarn som bor i innerstan eller som bor ute i andra förorter. Har det ganska bra, har aldrig varit i en förort där vanliga människor bor, där arbetarklassen bor. Och jag tänkte, det ska jag göra tillsammans med mina elever. Vi ska läsa den här romanen och så ska vi läsa om den som en berättelse om en plats. Inte som en roman om en berättelse om en pojke. Inte som en roman om en berättelse om en vampyr. Inte som en roman om kärlek, vänskap. Utan som en roman om en plats. Och den där idén, den föddes på våren. Och jag tänkte, åh vilken bra idé, det här kommer bli jättebra. Och på den skolan där jag jobbar, eller där jag jobbade, där gav man alltid eleverna sommarläsning. Så jag gav den här romanen till mina elever, mina årskurs tvåor på gymnasiet, och så sa jag, de var årskurs ettor, och så sa jag, ni ska läsa den här. Ni ska läsa den här över sommaren och ni ska läsa den med fokus på platsen. För vi ska nämligen i höst jobba med den här romanen och vi ska jobba med den här platsen. Så fundera mycket på platsen när ni läser den här romanen. Och sen så gick mina elever hem på sommarlov och jag gick också på sommarlov. Och precis som många andra lärare, så i alla fall tror jag att alla lärare är som jag. Jag må ha fel och ni får gärna rätta mig. Men jag hade en föreställning om att, eller mina projekt föds i tiden mellan två projekt och ofta när jag är ledig. Så sommarlovet, då frodas de här idéerna. Och helt plötsligt hade jag ju en idé. Jag hade ju den här romanen, den här platsen. Jag hade mina elever som var innerstadsbarn, ganska välbeställda medelklass. Jag ville jobba med en förort som där arbetarklassen, där människor som gärna sitter på krogen på fredagar, på lördagar, kanske på söndagar, måndagar, tisdagar, onsdagar, torsdagar. Ja, de finns i den här romanen. De personerna vill jag visa. Och jag ville visa den här platsen för mina elever. Så idéerna föddes liksom.
romanen är fantastisk, vi bor i Stockholm. Det är klart att vi ska göra ett besök på den här platsen. Vi ska använda romanen och sen ska vi åka ut till Blackeberg och besöka platsen. Och vi ska besöka den här romanen, alltså jag menar fysiskt. Och så kom jag på, men det är bara mina 30 elever som kommer få besöka den här fantastiska platsen. Med betonghus i jordfärger, utslängda i grönska. Det är bara 30 elever, det är ju nästan ingenting. Så genast kom jag på att jag kanske kunde få dem att göra en stadsvandring i Blackeberg. Och så kunde vi dra ut årskurs 9 också. Men det betyder att jag skulle bara få mina elever och årskurs 9 att förstå storheten och skönheten i den här platsen. Ungefär där på våren, när jag började fundera och krulla ihop de här idéerna, precis lagom innan sommarlovet, så kommer ett mejl från min bibliotekarie. Och det kommer ett mejl om något så idiotiskt korkat, en så dum idé. Och det kommer från Webbstjärnan. Jag vet inte om ni känner till Webbstjärnan, jag jobbar för Webbstjärnan, jag är Webbstjärnan idag. Det kommer liksom ett mejl där det står så här, de vill att man som elev eller lärare ska lägga ut skolarbetet på internet. Har ni hört något så dumt? Och åtminstone tänkte jag det, det var ju urkorkat. Varför skulle man vilja göra det? Och dessutom sägs så att tanken är att du ska lägga skolarbetet på nätet och sen skulle du vinna pengar på det. Och jag tyckte det där var en ganska dum idé. Och jag avfärdade den ganska fort. Jag vet att det låg papper på lärarrummet. Ni vet att det läggs papper på lärarrummet om saker och ting som vi ska förstå oss på. Och jag kände så, nej, det där är inte jag intresserad av. Och så tittade jag på det och så bläddrade jag bort det. Och så tänkte jag inte så mycket mer på det. Och sen vet jag att någon gång i slutet av terminen, om det var i början av sommaren, så kom det ett mejl till från min bibliotekarie, för hon är ganska enträgen. Om att man kunde gå på en kurs för Webbstjärnan i webbpublicering. Och jag hade en bild av att den här platsen ville jag att alla skulle få besöka. Alla skulle besöka den, alla som skulle läsa den här romanen, att besöka den här romanen, låt den rätte komma in. När man läser den romanen, rätta mig om jag har fel, då förstår man vilken fantastisk plats Blackeberg är. Eller hur? Någon gör det i alla fall. Jag gjorde det. Jag hade också en föreställning, och den var väldigt, väldigt stark hos mig, om att bara mina elever läste den här romanen så skulle de känna precis som jag gör inför Blackeberg. De skulle känna att det här är grejen. Och idén växer och jag börjar tänka så här, ja men mina elever, de ska göra en stadsvandring och ska göra för årskurs 9. Jag tänker också att vi ska nog göra en stadsvandring för föräldrarna också. Det är ganska smart. För då får ju föräldrarna också, de här välbeställda medelklassföräldrarna, då får ju de också en insikt om att det finns en annan värld, Blackeberg. Det är där de borde bo. Men jag inser ju också, jag har 3 barn, jag inser ganska snart att det där med att dra ut föräldrar på kvällen, det känns inte riktigt som mitt jobb. Det känns inte heller så himla lockande och jag inser att vi kommer inte att hinna göra stadsvandringen förrän tidigast i oktober. Och då är det mörkt på kvällen, då är det inte så himla roligt att åka ut. Så istället så tänker jag, det finns ju sånt här, teknik. Jag kanske kan bjuda in till ett föräldramöte. Ja, det är också på kvällen, men jag behöver inte åka ut till Blackeberg i alla fall. Och så kan mina elever visa Blackeberg. Och så kan de göra, jag tänker mig att vi ska använda PowerPoint. Och så ska vi göra låtsas webbplatser. Och så ska vi illustrera den här platsen. Så att föräldrarna ska komma till klassrummet och ta del av deras redovisningar. För jag vet, det här är jag helt säker på. Att bara mina elever får läsa den där romanen, besök den här platsen och insett att det här är grejen. Då kommer de göra fantastiska skolarbeten. Och alla kommer känna som jag gör för Blackeberg. Och när jag kommer på den här idén att jag ska göra låtsas webbplatser med hjälp av PowerPoint, för det är ganska lätt att göra. Man kan göra länkar i PowerPoint och man kan länka ur olika sidor och det kan se hyfsat okej ut. Det kanske ser ut som en webbplats från mitten av 90-talet, men det är helt okej.
då är jag nog klippt, tror jag. För det är då jag bestämmer mig för att det där att besöka en roman, det ska bli att besöka en roman i alla fall för årskurs 9, för årskurs 2 och för deras föräldrar. Och då fick jag ju det där mejlet från min gymnasiebibliotekarie om att jag kunde gå på en kurs hos Webbstjärnan. Det var en ganska bra idé, för då kan jag lära mig hur man gör. Alltså hur man strukturerar upp en webbplats, hur man gör en bra webbplats. Hur man tänker när man strukturerar upp innehåll på webben. Vad man bör tänka på. Och sen gör vi det i klassrummet, det är säkert. Och så gör vi det för föräldrarna och så gör vi det på kvällen. Så jag gick på ett seminarium och tänkte att jag kommer lära mig allt. Ungefär som ni kom ikväll och tänkte att jag ska lära mig allt om att blogga. Jag kommer få reda på precis, och så träffar ni mig och så bara pratar jag om något annat. Jag kommer dit och så tänker jag, jag kommer lära mig precis hur man ska tänka. Och de har en föreläsare, en bra föreläsare, han heter Erik Geijer, och han berättar massor med spännande saker om hur man ska skriva text på webben för att nå sina läsare. Han berättar massor med spännande saker om att man behöver, för mig är nämligen så att det där med att göra webb, det betyder kod. Och jag kommer ihåg när jag gick på gymnasiet i slutet av 80-talet och hade teknik. Då skrev man någonting i C++ och så blingade det till. Och jag förstod aldrig riktigt, men det hände något. Och så frågade jag killarna och så hjälpte de mig lite och så blev det bra. Och så fick jag ett betyg i alla fall. Det där med kod förstod jag aldrig. Och jag har förstått att gör man webb så ska man kunna koda. Men det Erik säger till mig är att det finns webbpubliceringsverktyg. Det finns 3 stycken som Webbstjärnan stödjer vid det laget. Eller då, när Webbstjärnan är ny. Det är 3 stycken open source-verktyg och jag behöver inte räkna upp dem. Men han säger att det finns ett väldigt enkelt som vem som helst, till och med någon som ingenting kan, klarar av att jobba med. Och det är WordPress. WordPress är ett bloggverktyg. Men man kan göra vanliga webbplatser. För jag vill inte blogga. Jag vill inte förknippas med bloggkulturen. Jag vill inte förknippas med dagböcker på internet. Jag vill göra fina saker. Jag vill göra webbplatser. För det är i min föreställningsvärld. Ja, ni hör hur jag låter. Det är fint. Så, och då säger han att det klarar vem som helst utav. Och det där tror jag på. Så när jag går ifrån den här halva dagen, då har jag lärt mig massor om hur man ska skriva på text på webben. Jag har lärt mig någonting om att det finns webbpubliceringsverktyg. Ett av dem är WordPress. WordPress fungerar både som ett verktyg för att göra vanliga webbplatser och göra bloggar. Och vem som helst klarar av det. Och deltar man i Webbstjärnan så får man en egen .se-adress. Och de hjälper en att installera det här verktyget. Så jag tar chansen. Och jag kommer tillbaka till mina elever och är entusiastisk och så säger så här: nej, vet ni vad? Vi ska göra en stadsvandring för årskurs 9. Nu när ni har läst den här romanen, för nu är det höst. Och då, nu ska vi göra en stadsvandring. Vi ska besöka Blackeberg. Vi ska göra en stadsvandring för årskurs 9. Och sen ska ni göra webbplatser. Så att vem som helst kan besöka den här platsen. Och jag tycker att jag är genial. För jag har nämligen insett, kan jag lägga ut det på webben? Så kommer ju alla, då är det inte bara föräldrarna årskurs 9 som kommer fatta hur bra det här är. Alla kommer ju se det. Jag menar, internet är ju som öppna världen. Jag menar, vilka möjligheter. Alla kommer att älska Blackeberg. Alla. Och samtidigt så har jag insett att det finns en marknadsföringseffekt där. För hösten 2008 så kommer det ju en film om låten rätte komma in. Så om våra webbplatser kommer ungefär samtidigt, så kommer vi få massor med trafik. Och det är klart, då kommer alla fatta att det är det romanen handlar om. Men jag är rädd. Och jag kan ingenting. Jag kan ingenting om WordPress. Jag kan ingenting om verktyget. Jag kan ingenting om domäner. Så jag anmäler först ett eget lag. Det laget kommer att heta att besöka enroman.se. Det är min första URL. Det är den webbplatsen som sen kommer att bli portalen för det arbete som jag kommer att göra tillsammans med mina elever. På den installerar Webbstjärnan WordPress åt mig.
Jag har 3 barn. Min yngsta son är vid det här laget 2,5 år. Han sover fortfarande middag. För att vara säker på att jag klarar det så liksom rusar jag upp på vinden och testar att logga in. Och jag lyckas faktiskt publicera en rad text och en bild. Och då tänker jag klarar det här. Sen går jag tillbaka till mitt klassrum och så gör jag precis som jag alltid har gjort. Jag låter mina elever få närläsa romanen. De får närläsa den ordentligt, kan jag tala om för er. De får börja med att göra orienteringsuppgifter. De får en karta över Blackeberg och så får de plocka ut alla platser med hjälp av den kartan. Och det som är fantastiskt med den här romanen, det är att det går. Det går alltså att plocka ut varje plats där varje mord begås. Exakt på kartan. Och mina elever sitter och plockar in så här alla ställen som de ska skriva om och som de ska berätta för årskurs 9 om och som de ska berätta för hela världen om på sina webbplatser. Min arbetsgång är enkel eftersom jag inte vill skylta med världen, vad mina elever gör, utan att vara säker på att de gör väldigt bra grejer, så väljer jag att göra det väldigt enkelt för mig själv. Jag har läst romanen tillsammans med mina elever. Vi har en del analys- och bearbetningsuppgifter, bland annat orientera sig enligt romanen, läsa på om figurerna, skriva om dem. Vi åker ut och besöker platsen efter vi har orienterat oss efter romanen, alltså tittar fysiskt på platsen. Vi fotograferar, vi dokumenterar. De får lämna in vanliga uppsatser. Jag vill ju liksom vara säker på att det finns ett innehåll innan vi lägger ut det på webben. Och min tanke är också att om vi gör det här, ett antal guider, och jag kan titta över dem, så kan vi bara webbanpassa dem. Och sen kan vi publicera dem på internet. Det är ju enkelt. Det är ju vanligt skolarbete egentligen. Det är bara att jag slutändan publicerar på webben istället för på väggen. Väldigt, väldigt enkelt. Och så här ser det ut. Det här är en av de grupper som jobbar med det här. De gör en vanlig vandringsguide eller en vanlig uppsats som de presenterar för mig. Och det är 10 grupper, så det är 10 webbplatser har jag tänkt mig. Och de har 10 stycken olika .se-adresser. Det är bara det att när jag läser de här så inser jag att det här var ingen bra idé. Det här var det dummaste jag har kommit på. Det är ju inte alls så att mina elever känner så som jag gör inför den här platsen. De känner ungefär så här. Vällingby simhall är en simanläggning som passar perfekt för familjen. Förutom en 27-gradig bassäng har man även en liten äventyrsdel som passar utmärkt för de små barnen upp till 7 år. Vällingby simhall valdes förra året av Aftonbladet till den bästa barnvänliga badet bland Storstockholms simhallar. Det här förmedlar ingen kärlek till den här romanen. Det förmedlar ingen lust att besöka Vällingby simhall där det nästan begås ett mord. Det förmedlar ingen lust inför den här platsen överhuvudtaget. Det stod ganska klart för mig när jag läste deras guider att de hatade Blackeberg. Alltså bokstavligt. Deras texter såg också ut så här. Blackebergs tunnelbanestation ligger på den gröna linjen mellan Islandstorget och Råckstad. Den ritades av Peter Selsing och började användas den 26 oktober 1952 när tunnelbanan mellan Hötorget till Vällingby invigdes. Färden till Blackeberg ligger både utomhus och i en bergtunnel under Blackebergsplan. Tunneln mot... Ja, ni hör själva. Vem vill läsa det här? Ingen. Och när jag läste det här så tänkte jag, herregud, att de inte kunde formulera sig lite grann, lite självständigt. Så att jag, när jag tittar på den här texten så tänker jag klipper ut den för att visa dem att de ska vara lite mer självständiga. Och när jag klipper ut den så visar det sig att det inte ens min elev som har skrivit den, utan hon har bara kopierat från Wikipedia. Jag inser att den här briljanta idén jag hade om den här romanen, om att mina elever skulle frälsa världen och förändra vårt sätt att se på Blackeberg, den var en dum idé. Så jag satt där en söndagkväll och rättade 10 stycken uppsatser. 10 stycken uppsatser som handlade om en plats som jag älskar och som mina elever hatar. Och jag sitter vid köksbordet och min man sitter på andra sidan
Och så säger jag till min man, de tycker inte om det här. Jag förstår inte hur de inte kan tycka om det här. Det här är ju det bästa jag har kommit på. Och då säger han sådär, och jag bara, det är ju en sån bra idé, det är så himla fantastiskt. Och tänk vad mycket jag har tänkt att vi ska göra kring det här. Och vi ska göra webbplatser. Och, jag menar, hur ska det här gå? Då säger min man som inte är lärare. Han säger, men du Kristina, varför ska ni fortsätta med det där? Det finns väl ingen anledning. Om de inte gillar det, då är det väl bara lägga ner det. Vadå, säger jag. Menar du att jag skulle lägga ner det här projektet? Jag menar, kom igen. Och så läste jag en uppsats till och så insåg jag att han hade rätt. Jag borde ju lägga ner det här. För jag insåg ganska snart att de här, mina elever, de här texterna, de kan ju inte publicera på nätet. De tycker inte om det här projektet. De är inte intresserade av att frälsa er med Blackeberg. De är inte intresserade av själva, de har lagt ner minimal tid med det och det är bättre jag lägger ner och så gör vi något annat. Sen insåg jag att jag kunde ju inte så mycket. Vad kunde jag egentligen? Jag kunde ju ingenting om webbpublicering. Jag kunde ingenting om hur man gjorde en webbsida. Jag kunde ingenting om internet. Hur skulle jag kunna göra det? Jag menar, jag är ju dum. Här ser jag mina elever, tycker inte om det här. Dessutom så kan jag ingenting. Så det är mycket bättre att jag lägger ner det. Så jag sitter där och bollar med honom och så kommer jag fram till att man kan nog lägga ner projekt. Så jag bestämmer mig för att jag ska lägga ner projektet. Men jag är stolt. På gränsen till fåfängd ibland. Så jag tänkte, ni vet det här med elevinflytande. Jag skulle ju inte gå tillbaka till skolan och säga jag ser att ni inte tycker om det här med Blackeberg. Utan jag skulle komma tillbaka till skolan och så skulle jag se till så att de förstod att det rätta var att lägga ner det här projektet. Så jag satte mig där på söndagkväll när jag hade rättat klart eller jag bedömt klart de där uppsatserna. Så satte jag ihop en PowerPoint. Och den PowerPointen handlade bara om hur jobbigt det var att jobba med webben. Hur jobbigt det var att göra webbpublicering. Hur mycket arbete de skulle behöva lägga ner på att ta reda på ännu mer om Blackeberg. Och hur de skulle vara tvungna att jobba ännu mer med de här tråkiga människorna som bara sitter på krogen. Och jag menar, de skulle ta reda på ännu mer om Ibsengatan eller Arvid Mörners väg. Och de skulle ta reda på ännu mer om tunnelbanestationen. Och det ville de ju inte, det visste jag att de inte ville. Så det var ju liksom, jag bara la upp det väldigt tydligt att om vi ska fortsätta att jobba med det här projektet så kommer det kräva jättemycket arbete utav er. Och det kommer bara handla bara ännu mer om Blackeberg. Och då är det ju lätt att fatta beslutet att vi ska inte jobba med det här, vi ska lägga ner. Och det var liksom, det var idén, det var hela tanken. Och PowerPointen, den var inte lika snygg som den här, men den var bra. Och den hade ett tydligt crescendo. Och crescendot var, ska vi lägga ner eller inte? Och där slutade hela PowerPointen. Och det hade jag liksom lagt upp det väldigt tydligt så här, det är en jätteuppförsbacke. Det är så här jobbigt. Och sen skulle de, jag är samhällskunskapslärare också. Då vill man ju gärna ha demokratiska beslut. Jag är ganska lat, så jag tycker inte om handuppräckning så jag brukar köra akklamation, alltså det vill säga muntlig omröstning. Så jag skulle avsluta med att ha muntlig omröstning. Så jag presenterar hela min PowerPoint för dem på måndag morgon och så säger jag, hur ska vi göra nu? Ska vi lägga ner eller inte? Och det blir ett litet surr så där i klassrummet. Eleverna måste ju fatta beslut och de måste ju prata med varandra och de diskuterar. Och så är det en elev, hon sitter ganska långt bak och så räcker hon upp handen och så säger hon, du Kristina, om vi inte fortsätter med det här, om vi inte gör de där webbplatserna, vad ska vi göra då? Jag menar, jag har tänkt på allt. Men jag har inte tänkt på det. Jag har alltså inget svar och det, jag tycker inte om att ljuga. Jag tycker om att liksom styra dem åt mitt håll, men jag vill inte lura dem. För jag vet ju inte, och då säger jag som det är. Så jag säger som det är. Jag vet inte. Det får vi bestämma då.
Och så går det ett litet nytt surr genom klassen. Så här, pratar lite med varandra och så säger men nu får vi rösta. Nu får vi bestämma oss. Hur ska vi göra? Ska vi lägga ner eller inte? Och jag får, vi ska fortsätta. Unisont. Det finns ingen som säger lägg ner. Och det där är min största chock. Vadå? Hur kunde det gå så fel? Jag hade ju byggt upp för hela det här. Och när de sitter 2 veckor senare och stönar över hur tråkig de tycker Blackeberg är, så frågar jag, men varför? Varför valde ni det här? Då säger en elev, du, alternativet kunde varit värre. Så vi befinner oss ungefär i att jag har fått in 10 guider, och min tanke är att jag ska bara återkoppla lite. Så ser inte verkligheten ut, och det har ni fått se. Utan snarare blir det att jobba om. Börja om från början. Så att vi befinner oss här, men vi får gå tillbaka hit. För helt plötsligt så står jag med 10 stycken texter som ska ut i verkligheten. De ska lämna mitt klassrum. De är ju mina elever, och det är deras texter, men min föreställning, och den är väldigt, väldigt stark, det är att om de gör ett dåligt arbete så kommer det reflektera på mig. Och jag kommer se ut som en idiot. Och det vill jag ju inte. Så att jag istället för att den här responsen som skulle vara ganska liten, den blev ganska rejäl. Och den har ni sett delar av. Den här responsen, det här är från deras responssamtal. Jag har en offentlig avrättning kan man kalla det. Jag har en presentation med 70 slides som bara går ut på att de här texterna, vad vill ni med dem? Vad är syftet med den här texten? Vem är det som har skrivit den här texten? Och hur tänker vi oss att det ska vara trovärdigt på nätet? För nu, för första gången, ska era texter möta någon annan än bara mig. Och jag tänker ju, jag är ju fortfarande i den föreställningen, att bara jag får ut det på internet så kommer hela världen. Alla kommer att se. Och alla kommer liksom suga sig liksom som så här strålkastare på våra webbplatser. Och jag kan, så mycket av det arbete som vi kommer att göra med deras texter, det handlar om trovärdighet. Det handlar om källhantering. Det handlar om att belägga saker. Det handlar om att förklara. Det handlar om att analysera. Det är traditionellt svenskt arbete. Det här uttalandet är centralt i alla arbeten. Det här är i epilogen till romanen, där Jonna Ivede Lindqvist har skrivit: om någon skulle få för sig att kontrollera klimatet under november 1981, kommer denne någon upptäcka att det var en ovanligt mild vinter. Jag har tagit mig friheten att sänka temperaturen några grader. I övrigt är allt som står i boken sant, även om det hände på ett annat sätt. Jag tycker den här formuleringen är helt underbar. Hur ska man tolka det här? Och det spännande är att mina elever, de gör ganska vilda tolkningar utav det här citatet. Tolkningarna ser ut som den här boken, som är en självbiografi över Lindqvists barndom. Eller låt den rätte komma in är en skönlitterär roman, men den är samtidigt baserad på John Ajvide Lindqvists uppväxt. Och jag säger till dem, okej, det här kanske är sant, men det är inte det som står här. Det är inte det som står i det här citatet. Och ifall ni vill tolka det på det här sättet så säger jag ingenting om det. Men ni måste få de som kommer till er webbplats att tro på er tolkning. Och då måste ni kunna belägga det med hjälp av andra källor. Genom att härleda det med bevis. Genom att förklara. Och det här kommer mina elever att ägna resten av hösten åt. För det är nämligen så att det här arbetet som vi började med i augusti, det har pågått hela september och hela oktober. Och det som har kommit ut är 10 uppsatser som inte går att läsa. Och nu är det i mitten av oktober eller precis vid höstlovet. Och jag har precis börjat arbetet med att försöka få de här texterna att bli webbanpassade.
fungerande på webben. Och det kommer vi ägna resten av hösten åt. De kommer alltså ägna en termin i svenska B på gymnasiet åt att bara jobba med en enda roman. Och det de kommer fram till, det här är ett exempel, det här är från deras färdiga webbtext. Oskar, som är en av romanens huvudkaraktärer, är mobbad och de tre taskiga killarna i skolan är Johnny, Thomas och Micke, som aldrig kan lämna honom i fred. Och sen för det här, de vill ju nämligen påstå att det här är en del av ett resonemang, det är bara ett citat, eller ett utdrag ur ett citat. Men de väljer här att hitta en annan källa. Ajvide Lindqvist berättar i sitt sommarprat från 2006 att han i skolan också var mobbad. Det vill säga, det här är en slutsats om att det faktiskt nog är självbiografiska drag i den. Han var utstött och det var tre killar som alltid trackade honom. Två som slogs och en som och sparkades och en som hade talet skava. Och sen har de citerat från radioprogrammet. Det var två som slogs och sparkades och de var jag rädda för. Men han med talet skava hatade jag. Så de kommer att jobba väldigt mycket i sin analys med att försöka belägga att det som står i den här romanen är sant. Eller är kopplat till John Ajvide Lindqvist. Och hela det här arbetet kommer att handla om att försöka belägga den sanningen. Och det är för er. Det vill säga, det är för er som utomstående som ska komma till webbplatsen. För de är så medvetna om att ni kommer att komma med en kritisk blick. Eller, de kanske inte är så medvetna om det, men jag slår i dem den föreställningen. Att världen utanför är hård och elak. Den andra saken som vi jobbar väldigt mycket med, det handlar om, om vi ska kunna förmedla det här, då måste vi också tala om vilka är vi. Och varför ska ni läsa vår webbplats? Och varför ska ni tro på oss? Det här är källkritik. Fast jag skulle aldrig ha kallat det källkritik hösten 2008. Jag skulle aldrig ha kallat det webbpublicering. Jag skulle bara ha sagt att man måste vara trovärdig när man ska förklara någonting. Det handlar om retorik. Det är bara det att vi för över det i ett annat medium. Och det är också en sån sak som de får med sig väldigt starkt i det här arbetet. Ni måste berätta vilka ni är och varför ni gör det här arbetet. För vem som helst kan komma in på webbplats. Och det är nämligen, det är unikt. Alltså det har jag aldrig, ni har säkert varit med om det. Men jag var ju en annan sorts lärare. Men min värld har aldrig varit den att jag har visat skolarbete utanför den stängda skolväggen. Här kan vem som helst se den. Så här ser det första sidan ut på en webbplats. Vi är tre elever som går på andra året i Enskilda gymnasiet i Stockholm. Och under hösten 2008 har vi arbetat med ett projekt kring John Ajvide Lindqvists debutroman Låt den rätte komma in. Den här hemsidan är ett resultat. Låt den rätte komma in är lika mycket en roman om personer och deras öden som det är en roman om en plats. Hela tiden kan du följa karaktärerna i deras fotspår, vilket är precis vad vi låter dig göra här. Här är alltså ett väldigt tydligt syfte, tydlig avsändare. I verkligheten så ser webbplatsen ut så här, i alla fall under en period såg det ut så här. Och sen kommer då, här är vad syftet är. Vi har skapat en virtuell vandringsguide. Så det de gör är att presentera sin vandring på nätet. Det tog en termin. Det var ett jättearbete. Och helt plötsligt så står jag där. En hel termin har gått. En roman har vi läst. Den har väl närläst, analyserat, plockat sönder, kopplat kopplingar till, tittat på den här platsen. Vi har lärt oss en hel del om Blackeberg. Vi har lärt oss en hel del om webben. Vi har lärt oss ett webbpubliceringsverktyg. Och vi har gjort 10 webbplatser. Och jag inser att det här är inte min grej. Jag ska inte jobba med det här. Jag tycker inte det här är roligt. Fy vad tråkigt det är. Det var liksom lika tråkigt som att göra en vanlig uppsats. Det var inga halleluja moments. Det där med tekniken var som tekniken är och presentera det på webben. Ja, det var jobbigt och krångligt och svårt och mina elever hade svårt med syfte och mottagare. Det var stort och det var besvärligt och det var krångligt med alla källor och gud vad vi jobbade mycket. Men samtidigt så insåg jag har jobbat en hel termin och vi har jobbat med ett bloggverktyg men jag har inte bloggat. Och så tänkte jag, nej, vi ska blogga. Jag har gett mina elever kunskaper om ett bloggverktyg. Det är självklart vi ska använda det för att blogga.
Det är klart vi ska använda det för att göra det som verktyget är gjort för. Vem var då jag? Jag hade aldrig läst en blogg i hela mitt liv. Jag visste knappt hur de såg ut. Jag hade någon föreställning om att bloggar, det var i princip en dagbok på nätet eller Blondinbella, någon som berättade om vad de hade för kläder. Men jag tänkte, jag måste undersöka det. Jag kan inte släppa en hel termin och säga till mina elever, det enda vi lärde oss, det var att det var tråkigt att göra webbplatser. Så att jag sa till mina elever, nu har vi jobbat en termin med WordPress, jag vill att vi fortsätter med det, vi ska jobba med det som bloggverktyg. Och mina elever sa, ja, vad bra, vad skönt, då vet vi att det inte var värdelöst. Jag har drömt länge om att bli en sån där Olga Dyste. För er som inte känner Olga Dyste, jag har aldrig träffat Olga Dyste, hon är en sån där husgud jag har. Jag har drömt om att få ett klassrum där det inte är ett samtal mellan mig som pingpongar fram och tillbaka, utan där eleverna faktiskt bryter kunskap tillsammans. Där samtalet far ut i klassrummet och så liksom pratar de om det som är tänkt att jag vill att de ska prata om. Eller sådär, ja ni vet, ni förstår hur jag är som lärare. Ja, men vi har ju ändå ett kursinnehåll som vi ska förmedla. Och det är ju det vi vill att eleverna ska reflektera och tänka kring. Jag har drömt om det här klassrummet. Och jag har drömt om det som svensklärare. Att när jag en gång läser en roman så ska mina elever känna sådär som jag kände. Att de bara vill prata, analysera och det tar aldrig slut. Och de kommer bara vilja bryta sönder och plocka och plocka och sönderdela och sönderdela. Ja, ni vet sådär. Det har jag drömt om. Jag har också drömt om att romansamtal inte bara ska handla om att svara frågor. Och jag har försökt uppnå det där samtalet genom att göra massor med olika övningar. Genom att göra bikuper, genom att göra akvarielösningar, genom att ha paneldiskussion. Alltså jag har försökt alla metoder. Jag har alltid landat i att det är aldrig någon som liksom riktigt kommer igång. Ibland kommer jag igång, men inte alltid mina elever. Jag bär den här drömmen och jag har inte en tanke om att det där med att blogga ska överhuvudtaget ge mig eller komma dit. Att jag ska hamna i en situation där mina elever kommer i ett dialogiskt klassrum. Eller där jag hamnar i ett dialogiskt klassrum. För jag tänker att bloggen är någon sorts samtalsarena. Och jag vet att det är ett flöde som uppdateras kontinuerligt. Så man kan skriva om vad som helst i. Och det är också så jag presenterar det för mina elever. Så att när mina elever säger så här, vadå ska vi blogga? Kan man väl inte göra? Jo, säger jag. Det kan man visst. Fast jag har aldrig bloggat. Men det säger jag inte till dem. Jag är ju inte dum. Jag säger också, då när de säger så här, ja men då Kristina, då ska vi bli Blondinbella eller? Och jag bara, nej, man kan blogga om andra saker också. Då vet jag egentligen inte det. Men jag tror att man kan det. Ja, vad förväntar jag mig då? Jag förväntar mig ett bra litteratursamtal när jag sätter igång mina första bloggar. Och ett bra litteratursamtal, det är det där som litteraturvetaren drömmer om. Vet ni vad ett riktigt bra litteratursamtal är? Det är det man hör på P1. Ni vet med Jan Guillou i ena hörnet och Lisa Marklund i det andra. Och så liksom sitter de där och pratar Anna Karenina och det tar aldrig slut. Så vill jag att mina romansamtal ska bli. Så jag talar om för mina elever vad jag förväntar mig. Och jag förväntar mig att de ska blogga om följande. Ni ska blogga om innehåll, karaktärer, stil, språk, miljö, tid och miljö, budskap, författare och författarskapet. Egentligen en helt vanlig traditionell analysuppgift för vilken roman som helst. Och så slänger jag ut 6 romaner i mitt klassrum. Alla kopplade till John Ajvide Lindqvist. Vi har ägnat en termin åt John Ajvide Lindqvist. Det är klart vi måste använda den terminen också. Och relatera. Och vi fortsätter då med skräckromantik. Så att vi har liksom romaner som både är moderna och äldre från 1800-talet som Frankenstein. Som är kopplade och som vi kan relatera till våra erfarenheter och våra kunskaper om den gotiska litteraturen.
Och sen skriver jag på alla deras bloggar, så här vill jag att ert samtal ska vara. Bloggen ska vara ett litterärt samtal av intresse både för de som aktivt deltar i bloggskapandet, det är mina elever, samt, och lyssna här, känner ni igen de här? De som är allmänt intresserade av modern litteratur eller litteratur i allmänhet och som vill följa ett litterärt samtal och hur det utvecklas. Det är ju typ svensklärare och vi som lyssnar på P1. Det här är vad mina elever får. De får alltså två mottagare. Dels klasskamraterna och sen är det jag. Fast de läser det som att det här är en jättestor grupp. Det är så härligt med elever tycker jag. Det är så fint. Jag blir alltid så glad när jag tänker på att jag kan lura dem att jag är en hel jättestor grupp som är allmänt intresserade. Det är jag och mina kollegor. Så här ser det ut. Och sen så ger jag dem betygskriterierna. Där jag talar om, det här är vad jag vill att ni ska diskutera. Ni ska diskutera innehåll i text och redovisa era intryck i skrift. Ni ska sammanfatta romanens innehåll på ett korrekt sätt. Det är godkänt. Och sen så finns det, inför varje deluppgift finns det alltså kopplat till betygskriterierna. Och det här får de också med sig. Och sen ger jag dem 6 stycken olika bloggar, en för varje roman. Och jag är ambitiös. Väldigt ambitiös till och med. Så att jag inleder det här samtalet med att säga så här, ja, ni är ansvariga och jag undrar om ni vill att jag ska strukturera upp ert arbete eller inte. Och i sånt fall så tycker jag strukturen skulle kunna se ut så här. Och vi börjar vecka 3 och vi ska vara klara vecka 7. Då är det inlämning. Vill ni att jag ska kommentera vid jämna tillfällen och komma in? Det här är alltså min vision av vad jag ska ha för funktion. Mina elever svarar och de säger, vi vill att du strukturerar upp arbetet. De svarar i en kommentar helt enkelt. Verkligheten är den att jag gör ingenting utav det där. Jag strukturerar inte upp någonting. Och anledningen är jätteenkel. Jag sitter med 10 stycken webbplatser och låter rätter komma in. Som jag ska läsa och bedöma och ta ställning till. Och det är inga små webbplatser, det är inga små uppgifter jag har gjort. Utan det är en enormt mycket text tycker jag själv. Och jag är väldigt trött på Blackeberg. Jag bokstavligen inte tycker om Blackeberg längre. Så att jag är ganska upptagen av en annan uppgift. Så jag hinner inte strukturera upp något. Även om jag har en vision om att jag skulle göra det. Mitt mål är att jag skulle handleda, vägleda och stötta. Jag orkar inte. Jag bara säger det. Jag säger på en gång. Jag låg som en blöt sill där på marken ungefär. Men det jag har gett dem i instruktioner, det är 2 saker. De måste presentera sig själva. För det gör alla bloggare, säger jag. Jag vet ingenting om det är så eller inte. Så jag hittar på. Ni gör aldrig så tror jag, men jag gör så som lärare. Jag hittar på när jag inte vet. Så jag hittar på att så gör man alltid när man börjar blogga. Man berättar vem man är. Så ni måste börja med att berätta vem ni är. Och det här är Camillas en presentation av henne som romanbloggare. Och i den här instruktionen så får de väldigt tydligt vad de ska göra. De måste berätta vilka de är. Vilka erfarenheter de har av webbpublicering. För det skapar ju trovärdighet. Samt varför de gör den här uppgiften. Vad är syftet liksom? Och det här då, Camilla, hon talar om, heter Camilla Odenberg och går tillsammans med de andra bloggarna på den här sidan på Enskilda gymnasiet. I kursen Svenska B har vår lärare, och så står mitt namn, gett oss i uppgift att de närmaste 5 veckorna diskuterar romanen Bestarium av Marie Kandre. Vi kommer att använda oss av kategorier som Louise räknar upp. Så hon hänvisar till ett tidigare inlägg av en annans kamrat. Och så gör alla. Alla presenterar sig. Sen har de också ett annat krav. De ska diskutera alla aspekter och alla måste delta och diskutera och kommentera på andras inlägg. Min tanke var att jag skulle orka handleda. Jag orkade inte. Utan de jobbade själva. Helt själva. De hade fått en instruktion när den var ganska tydlig. Och det börjar ganska liksom sådär, trevande med att de skriver inlägg om. De skriver medan de läser till att börja med. Den här gruppen gör det väldigt tydligt. De skriver medan de läser om sättet att skriva.
Och det är, man skriver ett inlägg. De har lärt sig mycket under den här resan med Jan-Erik Lindqvist, så det är ganska mycket citat och det är belägg. För de tänker på er. De vill att ni ska kunna följa hur samtalet utvecklas. Det här samtalet växer verkligen fram. Så det börjar trevande och försiktigt med ett inlägg och inga kommentarer eller en liten kommentar. Och sen kommer kommentarerna, och det är i kommentarerna som samtalet verkligen sker. Det här är en kommentar. Den kommentaren handlar om det här inlägget, drömmar från en annan värld. Och då är det Isabella, långa beskrivande mening som man frekvent stöter på i romanen. Och så har hon skrivit om Isabella. Det är Louise som skriver till Isabella som har skrivit inlägget. Långa beskrivande meningar, något som man frekvent stöter på i romanen Vestarium. Till en början tyckte jag också att det var jobbigt. Alltså, det vill säga, hon relaterar till det som Isabella också har tagit ställning till. Och sen kommer ett långt citat med sidhandvisning. Men nu har jag vant mig vid det och så nu drar hon egen slutsats. Och det är liksom charmen med boken. Något som står ut. Kanske. Och försöker dra en slutsats typiskt för Marie Kandre. Jag kan inte uttala mig om detta då jag inte har läst något av hennes andra verk. Så Isabellas tankar om språket möter Louise och Louise diskuterar dem med Isabella. Och sen kommer Isabella tillbaka och svarar. Så helt plötsligt har det uppstått ett samtal. Och jag blir alldeles, när jag kommer in i den här bloggen och jag kommer in i samtalet till slut, så inser jag, här har jag fått ett samtal. Det här börjar jag, Louise långa menar till en början, och kniper jag precis som ofta är i en ny roman. Men efter några sidor så blev det lite som du säger, charmen med romanen. Det förändras med läsningen och gav en helt annan bild av miljö och karaktärerna. Det kan vara typiskt Marie Kandre, det kan inte jag heller uttala mig om. Analysen gör de tillsammans och de utbyter erfarenheter i det här samtalet. Och ju längre samtalet pågår och ju mer vana de blir vid det här verktyget, ju längre blir inläggen och ju fler blir kommentarerna. Så när Dennis skriver en roman som skildrar en kvinnodominerad värld, frågetecken, och så skriver han ett långt utlägg där han lägger upp en teori om att Marie Kandre är en stor feminist. Och den här romanen är bara en skildring av hennes feministiska, manschauvinistiska, eller hennes manshatande värld och sådär. Så får han 9 kommentarer. Och jag tänker, om det där hade hänt i mitt klassrum, mot all förmodan, att Dennis hade läst romanen, kommit på att det skulle kunna vara en feministisk tolkning på den. Och han hade kommit tillbaka till klassen och så hade han lagt fram det för sina klasskamrater. Då hade de sett ut som, jaha, kunde man förstå det så också? Här får han 9 gånger någon som reflekterar, möter, diskuterar och pratar med honom om hans tolkning. Och det är alla kommentarer har samma struktur kan man säga. De börjar ofta med att man prövar hans teori. Jag tror att alla håller med dig efter att ha läst det här övertygande inlägget med bevis från romanen. Även om inte jag tänkte så mycket på det här under läsens gång, så håller jag med dig om att Bestarien och kvinnorna har kontroll över männen. Och sen så, när de har prövat det, ofta antagit det, så kommer de och hjälper honom. Det vill säga, för första gången så har jag ett grupparbete där jag kan se att mina elever samarbetar och bygger föreställningar och analyser tillsammans. De fungerar som Jan Guillou och Lisa Marklund. Och det där är bara, oj, det har jag aldrig varit med om. Det här har aldrig hänt förut. Och jag inser att det måste ha någonting med bloggen som verktyg att göra. För de pratar verkligen om romanen. De pratar om andra saker också. Och det är det mest underbara av alltihopa. För alltid när de har haft bikuper i mitt klassrum så har jag aldrig hört samtal. Jag har bara hört resultatet. Eller om jag har gått dit så har det tystnat lite och så har man försökt berätta lite av vad man har sagt. Eller så försöker någon vara lite duktig eller sådär. Här får jag följa hela samtalet. Och jag får också följa samtalet som handlar om när de är småförälskade eller när de är arga eller när de hamnar på sidospår eller vi skriver om hockey.
hockey eller om tjejen som har gjort slut eller vad det nu är för någonting. De samtalen finns där också. Inte så mycket, för de här är ganska välordnade, de här barnen. Men det som mina elever säger och det som är så tydligt, det är att de samarbetar. De samarbetar kring kunskapandet. Och de var ganska avigt inställda till att jobba i grupp. För de har jobbat i många grupparbeten. Jag vet inte hur era grupparbeten är. Mina grupparbeten har ofta varit utav flera karaktär. Ibland så låter jag eleverna välja själva grupper och då blir det bra i vissa grupper och andra grupper ingenting. Ibland är det jag som delar in i grupper och så ställer de sig här framme vid katedern. Och så står Kalle här och Lisa här och Erik där. Och så står Erik och läser sin lapp och sen står Lisa och läser sin lapp. Och sen står Pelle och läser sin lapp. Och ingen av dem vet egentligen vad någon annan pratar om. Men de låtsas att de gör det och jag låtsas att jag tror att de gör det. Här finns det ingen möjlighet för Kalle att låtsas att han förstår det Lisa har skrivit åt honom. För han måste ha skrivit det själv. Det är helt genomskinligt vem det är som deltar, vem som har sagt vad. Och det är inte heller så, som någon av mina elever säger, för första gången så behövde inte jag vara rädd för att någon annan skulle upprepa det jag hade sagt. För när vi väl hade sagt det så fanns det ju där. Och vi alla kunde gå tillbaka och se att det var jag som hade sagt det och sen kunde de bygga vidare på det. Det var inte så att jag räckte upp handen och sen var det så att Pelle som sitter där borta i klassrummet, han säger samma sak för han har inte lyssnat. Ofta upplever eleverna så att Pelle säger samma sak för att han vill hävda att han är bättre. Och så tror Lisa att han hörde det, men ofta är det så att Pelle inte alls hört det, utan han bara räcker upp handen för han vill ha uppmärksamheten. Det är mycket liksom kommunikationsmissar i det offentliga samtalet. Jag menar inte att bloggen kan ersätta det. Jag menar att det är ett komplement till det vanliga samtalet. Det är väldigt tydligt att de lär av varandra. Dennis inlägg om den kvinnodominerade världen. Den erfarenheten och den aspekten hade de här eleverna aldrig fått ta del av om de inte hade jobbat tillsammans med honom. Om inte han hade valt att dela det med dem. Man brukar säga att en styrka med det digitala rummet, det är att många fler elever deltar i samtalet. En av mina elever när jag jobbade med Twitter, mina elever sa det bästa med Twitter är att vi alla får säga vår mening precis när vi vill det. Och det är lite samma sak här. Man kan alltså uttrycka sin åsikt precis när man känner för det eller när man har ett behov av att säga det. Rummet finns alltid tillgängligt. En annan styrka som jag upplevde som svensklärare, och jag hade också, jag menar, dyster med husgud. Och under henne kom ju Gunilla Molloy. Och alla som är svensklärare vet att Gunilla Molloy, hon förespråkar portföljer och skrivportföljer och man ska... Oh, jag önskar att jag var en sån där lärare som orkade bära portföljer. Jag har aldrig lyckats hålla ordning på portföljer. Ett tag så försökte jag delegera portföljhanteringen åt mina elever att de skulle ha dem i skåpet och lägga alla sina papper i. Det var bara det att det fanns en elev som i slutet av terminen hade alla papper. Alla andra hade liksom... Ja. Den digitala portföljen var en otrolig styrka. Här kunde jag få syn på hela liksom, processen. Jag såg var de började. Jag hade gett dem instruktioner. Alla hade instruktionerna. Alla hade kvar sitt material. Jag kunde också se produkten. För min... idé, det kanske inte har framkommit så tydligt, men en idé jag har med min undervisning och har haft med mitt skolarbete, det är att det man gör i skolan ska alltid gå att använda någonting. Alltså det ska gå att använda igen. Så jag har ofta jobbat med att man skriver en text och sen ska den texten bli utgångspunkten för en illustration eller en bild eller en ny uppgift. Det här portföljtänket är ju väldigt smart då, för då har man en bra elev eller har man ordentliga elever, har man elever som håller ordning på sina portföljer, så kommer ju de ha kvar den texten när man vill att de ska skriva en kärleksdikt eller de ska byta text eller någon annan ska plocka fram alla adjektiv i den där texten.
Det är bara det att de flesta av mina elever, de värdesatte aldrig de där papperna som vi skrev på lektionen. De förstod aldrig varför jag tyckte det var så bra med följduppgifter. Helt plötsligt kunde jag göra följduppgifter och hela materialet som de har skapat, hela den här bloggen som de skapar kring den här romanen, det kommer att bli ett underlag för dem att skriva en tidningsartikel. Och den produkten kunde jag sen ta del av. Så då hade de både innehåll eller liksom processa fram ett material som de sen fick skapa en ny produkt för, utifrån. För jag tycker nämligen att det är viktigt att det eleverna gör också kommer till användning. Jag har ingen läroboks lärare på det sättet. Jag tycker om att mina elever skapar det material vi jobbar med många gånger. Idag pratar man väldigt mycket om formativ bedömning och att man ska vara med i processen, man ska följa upp eleverna, vi ska följa dem i deras arbete. Bloggen kan vara ett sådant verktyg. För mig var det inte det. Inte min första läsblogg jag hade med de här eleverna var långt ifrån formativ. För om det hade varit formativ så hade jag ju inte legat där som en trasa och försökt läsa 10 webbplatser om Blackeberg. Då hade jag följt samtalet. Men det jag insåg när jag såg deras resultat, det var att jag borde ha gjort det. Jag borde ha tjuvläst hela tiden. Och samtidigt så insåg jag, varför i hela världen har ingen talat om för mig att det där med internet finns? Och att man kan använda bloggar i undervisningen. Och helt plötsligt så insåg jag hade hittat ett nytt verktyg. Och det var verktyget som gjorde att jag kunde få följa med. Jag kunde följa deras arbete. Jag kunde se precis hur de tog sig framåt. Och jag kom att tänka så här, ja men nu har jag gjort det här i svenska. Jag har jobbat med det som webbplats, försökt göra statiska saker, alltså vanliga uppsatser eller vanliga texter. Jag har jobbat med den dynamiska webben, nämligen bloggen, och jag har älskat det. Då borde jag kunna göra det som samhällskunskapslärare. Och så började jag min årskurs 3 med att göra konfliktbloggar. En otroligt enkel uppgift. Jag tror att alla samhällskunskapslärare jobbar med aktualiteter. Jag tror att de flesta samhällskunskapslärare jobbar med enkla analysmodeller. Och det här var samma sak. Mina elever fick 9 konflikter. Aktuella konflikter i världen. De fick en gemensam analysmodell. Det är den orsaker, konsekvenser, lösningar. Och så bakgrund finns där bakom någonstans. Och så sa jag, istället för att göra en vanlig uppsats så ska vi blogga om det. Vi ska blogga om de här olika aspekterna. Och till skillnad från de här bloggarna som jag hade haft i min svensk grupp så hade jag bestämt mig för att jag skulle följa de här. Och jag ska handleda dem öppet. Jag skulle handleda dem genom att jag aktivt bloggade. Jag hade bara varit passiv än så länge. Jag hade alltså bara varit en som läste. Jag hade bara haft den vanliga lärarrollen. Den som förmedlar en uppgift och sen tar del av resultatet. Här skulle jag delta i processen. Jag skulle delta i samtalet. Jag skulle förmedla uppgifterna kontinuerligt. Och uppgifterna skulle bygga på det vi gjorde i klassrummet. Så de teorier och de saker som vi gick igenom i klassrummet skulle de sen blogga om. Och jag skulle själv delta. Det bästa var inte att delta själv. För jag insåg ganska snart att det var ingen som ville prata med mig. Det var den största sorgen. För jag såg fantastiska samtal. Jag såg fantastiska samarbeten. Och så fort jag kom dit. För jag hade ju tjuvlyssnat. Och så ville jag också vara med och säga någonting om Irak. Då dog samtalet. Det var som att jag kom som en våt hand så här och la den över. Så jag insåg ganska snart att min roll i det här samtalet, det var att tjuvlyssna och vägleda. Min roll som bloggare, det var att plocka de goda exemplen. Och visa på de goda exemplen. Och handleda mina elever i hur jag såg att de arbetade. Genom att tala om, jag ser det här samtalet. Vad bra ni gör det. Och jag gjorde det genom ganska korta inlägg. Genom att hela tiden offentligt gå in med egna texter, genom egna inlägg. Det var väldigt, väldigt ensamt.
Otroligt ensamt var det. Men det var fantastiskt vilket resultat jag fick. Så när jag väl var klar med det projektet så tänkte jag, ja, det här måste vi utvärdera. Och vi gör det offentligt. Så mina elever fick skriva sina utvärderingar på bloggen. Och en av eleverna valde att illustrera sin utvärdering och det här arbetet med att jobba med en blogg samtidigt som han försökte förstå konflikter i världen. Och han beskrev det så här. Så här är det, Kristina. Så här fungerar det när vi bloggar. Det är ungefär som ett träd. Du har en massa genomgångar i klassrummet där du går igenom teorier, vi får diskutera saker, vi får ställa frågor. Alla de genomgångarna, de skapar näring i jorden till rötterna, till den här bloggen. Sen har vi den här gemensamma bloggen, den här gemensamma strukturen som du har skapat åt oss. Som består av olika grenar som vi ska diskutera. Det handlar om etnicitet, nya krig, externa orsaker, försvagade politiska institutioner. Och vi diskuterar dem. Någon elev sa, det går ju inte att diskutera, vi är ju 4 stycken i min grupp. Det finns ju bara 2 perspektiv. Det finns ett för och det finns ett mot. Om jag kommer som tredje så vet ju inte jag vad jag ska säga. Jag kan bolla ihop det lite, men den fjärde har ju hopplöst uppgift. Och det där insåg jag att de behöver vägledning och stöd i det arbetet. Och det stödet gav de varandra i kommentarerna. Och det vackraste, sa den här pojken, det vackraste med våran blogg, det är kommentarerna. För där får min åsikt eller mina teorier kring den här konflikten och hur jag förhåller mig till den teori som du har presenterat möta mina kamrater. Och då uppstår det här grönskande vackra trädet. Så det bästa är liksom kommentarerna. Vad är då utmaningarna? Jag har sålt in det här fullständigt, hoppas jag. Utmaningarna, ja, det fanns en del utmaningar. Enormt mycket text insåg jag väldigt snart att det skulle bli. De här konfliktbloggarna var ju hur mycket text som helst. Jag skulle kunna drunkna i text. Romanbloggarna var hur mycket text som helst. Jag hade ekonomiska bloggar, hur mycket text som helst. Hur skulle jag förhålla mig till det? Jag ska bedöma, sätta betyg på det. Hur ska det gå? Här har jag hittat ett verktyg, jag får eleverna att diskutera saker. Jag får dem att samarbeta, jag får dem att göra saker och bryta kunskap tillsammans. På sin nivå. Och samtidigt håller jag på att drunkna. För jag ska läsa allt det här och så ska jag försöka bedöma det. Jag insåg ganska snart att all den där texten måste jag på något sätt hantera. Hur gör jag det? Ja, min lösning blev att jag gör precis som jag alltid har gjort. Jag ger mina elever uppgifter som de ska lösa under lektionstid. Lektionstiden kan vara förlagd på internet, den kan vara förlagd i skolan. Vi har vanliga genomgångar, vi har vanliga diskussioner. Jag vill att de dokumenterar sitt arbete. Ofta fick de en frågeställning som de skulle diskutera tillsammans. En frågeställning som de skulle bryta. Och det kunde vara, vad är en ekonomisk kris? Och så fick de en vecka på sig att försöka lösa den tillsammans. Genom att diskutera, belägga med källor, information på nätet. Och det uppstod massor med text. Och jag var där och sa, vad bra ni är. Gud vad ni jobbar bra. Jag läste med jämna mellanrum, men jag läste inte allt, långt ifrån allt. Och jag bedömde ingenting. Istället så sa jag, när det har gått en vecka, då har vi en bedömning. Då får ni samma frågeställning, men ni får använda ert underlag som ni har skapat under den här tiden. Det vill säga, er diskussion som ni har gjort tillsammans, det är ju underlaget och det är ju resan till målet. Nu ska ni visa för mig vad ni har förstått utav det. Och jag vill att ni visar det med hjälp av att ni hänvisar till det ni har diskuterat under den här tiden. Använd bloggen som källa. Och skriv ert svar. I det här fallet, vad är en ekonomisk kris? I ett inlägg på bloggen. Ni får 40 minuter på er. 40 minuter är kort tid. Man måste kunna sin sak. Man måste också förstå frågan. Jag kan säga, just den frågan, den förstod de inte. Så
Så när de fick den frågan, vad är en ekonomisk kris? Och så hade de 40 minuter och så hade de jobbat med den en vecka. Då trodde de att de skulle skriva en avhandling om vad en ekonomisk kris är. Men i själva verket skulle de bara säga att det är en ekonomisk nedgång. Där vad heter det, budgetunderskottet stiger, ökar och arbetslösheten ökar. Det var ungefär det jag väntade med sin svar. Och helt plötsligt så fick jag syn på att ja, men de förstod inte riktigt vad jag menade. Och då kunde jag, precis som i den här fina formativa tänket, ändra mitt. Och faktiskt förändra min uppgift och följa dem i det arbetet. Så det blev väldigt tydligt för mig när min kommunikation och mina uppgifter inte fungerade. Så istället för att försöka bedöma allt så bedömde jag det de hade förstått. En annan utmaning för mig, det var det här. Jag jobbade med internet. Eller jag jobbar med internet. Och det är ett multimedium. Och mina elever skrev mest text. Vad berodde det på? Och vad innebar det? Att man inte använde multimediets möjligheter med att använda bild, ljud, rörlig media, musik och så vidare. Jag försökte lösa det genom att skapa uppgifter där man istället för att göra en traditionell romanpresentation valde att göra till exempel en plansch. Eller istället för att göra ett vanligt tal i klassrummet gjorde en radioinspelning. Men min kontenta blev att det stora problemet i förhållande till multimediet handlade faktiskt om en annan sak. Det handlade om att jag var en sån här paragrafryttare. Jag ingick ju i webbstjärnan och webbstjärnan har en sak som vi tror på. Eller vi vill att man följer de lagar och regler som finns på internet. Och det handlar om att man ska ange källor, man ska erkänna upphovsmän och så vidare. En sån där sak som jag aldrig hade jobbat med tidigare, det handlade inte om källor eller källkritik, utan det handlade om upphovsrätt. Jag hade aldrig funderat på vad jag fick och inte fick sprida. Här jobbade jag med ett medium där alla pratade om ungdomar som pirater. Och där började jag också liksom. Jag var väldigt sträng med mina elever och sa så här, men vi får inte publicera någonting som vi inte har tillstånd att publicera. Det vill säga, första frågan de fick, får vi publicera den här bilden? Får man publicera ett omslag på ett bokomslag? Svaret är ja, faktiskt, i det här fallet. Man får det. Jag tror att Ordfront är ganska tydliga med att man får publicera deras omslag. Men vi var inte säkra, så vi gjorde så som man ska göra. Vi vände oss till Ordfront och frågade, får vi använda omslaget till den här boken? Vi skulle vilja använda den i vårt skolarbete. Är det okej? Ja eller nej? För upphovsrätten säger nämligen väldigt enkelt att upphovsmannen har alla rättigheter och du får inte använda materialet utan att fråga om lov. Och det där insåg mina elever ganska snart, så att när de gjorde sina första uppsatser eller webbplatser så stod alla bilder på hemsidan tagna av Rebecca Gustafsson och de föreställer platser som John Ajvide Lindqvist beskriver i sin roman Låt den rätte komma in. Ops! Bilderna är skyddade enligt upphovsrättslagen och får inte kopieras. Så bilder, filmer, musik, det var liksom off-limit. För det var ju oftast upphovsrättsskyddat. Och hur gör man då? Vad gör man då? Ja, man kan välja att gå in i sitt klassrum och säga det där med internet struntar jag i. Det ville inte jag, för jag har insett att här var min kärlek. Här var det verktyg som jag hade saknat i min verktygslåda. Så efter mycket om och men så valde jag att försöka förstå att det finns en värld och det finns möjligheter och det finns massor med människor som skapar saker och som delar det fritt på nätet. Och de delar det fritt med hjälp av olika licenser. Den största licensen, eller licensgruppen, heter Creative Commons. Och den gör att man fritt får använda andras bilder och andras material. Och helt plötsligt, när jag hade lärt mina elever, det finns något som heter Creative Commons. Och det fungerar så här. Att om ni vill ta en bild, den här bilden till exempel, då måste ni bara tala om vad bilden heter,
vem som har tagit bilden och hur ni får sprida den. Det vill säga den licens som den är licensierad under. Och det där fattade mina elever ganska snart. De fattade inte det där med de där licenserna och vad de betydde och så. Men det bryr de sig inte så mycket om. Det de förstod det var att det fanns massor med bilder. Massor med ljud, massor med musik som var fri. Som de fick använda om de talade om vad bilden hette, vem som hade tagit den och vilken licens den låg under. Det här är den sista uppgiften jag gör med min årskurs 3. Det är en utvärdering av mig. Det här är en utvärdering där jag har valt att säga till mina elever, välj en bild, en fri bild under Creative Commons, som illustrerar din upplevelse av hur det har varit att ha mig som svensklärare. Och så lägger du in den i en blogg, i ett blogginlägg. Du skriver en attribution och sen så talar du om hur man ska tolka bilden. Jag tycker det är spännande med den här uppgiften. Det är flera saker. Dels är det att den här texten är skriven för mig. Som vilken utvärdering som helst. Och ändå står inte svenska B med dig. Utan det står svenska B med Kristina Alexandersson. Varför tror jag att det gör det? Jag tror det är för att de skriver på internet. De skriver för er också. För att tala om för er hur jag är som svensklärare. Jag kan läsa vad det står här. Jag har valt den här bilden på en fjäril för jag tycker den beskriver våra 3 år med dig väldigt bra. När vi först började i ettan var vi ganska osäkra och visste inte särskilt mycket om hur man gjorde för att skriva en bra text eller hur man skrev ett bra tal. Du, Kristina, har under dina 3 år som vår klassföreståndare hjälpt oss i klassen att utvecklas från pupper till fjäril som nu är redo att flyga vidare på nya äventyr. Men någon annan elev valde den här bilden. Och följande text. Jag tycker den här bilden symboliserar svenska på enskilda gymnasiet med Kristina Alexandersson mycket bra. Upp och ner. Vi har haft perioder med jobbiga uppgifter, prov och hemska grupparbeten. Och vi har också haft otroligt roligt och lärt oss enormt mycket. Kristina har satt våra kunskaper på prov och vi har fått pressa oss själva till att genomföra hennes projekt. Ja, ni har ju själva hur hemsk jag är. Vi har fått arbeta med nya spännande verktyg som till exempel webben på ett sätt som jag aldrig tidigare trodde att jag skulle få göra. Allt det här skriver ju de inte bara för mig, de skriver också faktiskt för de som ska läsa om mig som svensklärare. Svårigheter. Ja, det finns massor med svårigheter. Jag ska inte stå här och säga att det här löser alla era problem. Det gör inte alls det. Jag har varit inne på några svårigheter. Det här är en jättesvårighet. Copy and paste. Alltså jag tror den är svårare om man inte jobbar på nätet. Jag tror faktiskt det. Jag tror att copy and paste kommer vi inte undan genom att säga att vi inte ska jobba offentligt. Eller jobba med öppna. Men jag, copy and paste är en sån. Alltså det vill säga klippa och klistra. Och jag önskar jag kunde säga så här ska ni göra för att slippa det. Jag önskar jag kunde säga så här, urkund är er lösning. Eller blogga är er lösning. Jag tror inte det. Jag tror att man behöver prata om det. Man behöver diskutera det. Vi behöver diskutera plagiat, vad plagiat innebär. Vi behöver också faktiskt titta på hur vi skapar saker. Och vad skolan är. Och vad skolarbete innebär. Den här bilden har jag tagit. Jag vet inte om ni har sett Dirty Dancing. Jag har sett Dirty Dancing. Det här är min kopia. Av Dirty Dancing. Ser ni det? Den heter Dirty Dancing också. Bara för att vara övertydlig. Jag tror att man måste acceptera och inse och faktiskt visa att det här, så här går skapande till. Både professionellt och i skolan. Källor och källhantering är en utmaning. Det är svårt. I början så hade jag verkligen plagiat. Man skrev bara rakt av Wikipedia. Så småningom, så jag får fortfarande, även i slutet med mina elever som bara skriver av Wikipedia. Men med den stora skillnaden att de skriver Wikipedia under. Och det är faktiskt ett ganska stort fall framåt.
Helt plötsligt har man angett vilken källa man har. Här tror jag att vi har en viktig roll också. Jag brukar skoja och berätta om hur jag gjorde när jag är ingen, jag menar fylleriövningar, det är bra. Jag menar, har man 508 undervisningstimmar på ett läsår, ni kanske har mer. Då behöver man vissa lektioner när man kan komma till lektionssalen och ge eleverna fylleriövningar. I alla fall behövde jag det. Och då är det ju alltid så att de där bra böckerna som man egentligen ska köpa, som man har ett ex på lärarinstitutionen, så står det alltid längst ner, får ej kopieras. Jag har tänkt ut varför det står längst ner. Det är för att jag ska kunna klippa bort det. Ni gör aldrig så, jag tror det. Jag tror aldrig ni har gjort så. Men jag har gjort så. Jag vet att en gång när jag gjorde en sån där fantastiskt projekt som jag hade tänkt ut vid mitt köksbord. Och så kom jag med en fantastisk stencil, brukar jag kalla det, fast det var väl en kopia som jag skriver på min dator. Och så säger mina elever så här, har du kopierat det där ur min lärarhandledning? Och då blir jag lite förnärmad. För det var ju jag som var källan. Vi har en del att göra här också, att visa vilka våra källor är och hur vi hanterar källor. Och visa att vi faktiskt utgår från källor. Det var inte så att min svensklärare, som jag beundrade så mycket, kunde allt i huvudet. Hon läste ju på, såklart. Jag trodde hon kunde allt. Jag trodde verkligen att hon var hela källan. Källkritiken till sån där utmaning. Alltså, vi behöver verkligen, och det här är en sån här, det är väl en stötesten hos mig. Hur lite källkritik vi faktiskt funderar över på webben. Och hur lite vi tittar på vem är avsändaren. Jag brukar berätta om en kollega som jag träffade på en kurs. Och så berättade jag om mitt projekt med Blackeberg. Och så säger hon så här, var det du och dina elever som gjorde det? För då visade det sig att hon jobbar på Stockholms stads utbildningsförvaltning. Och hon hade fått en arg mamma som hade ringt. Väldigt upprörd var hon. Hon bara, ja, mitt barn är 6 år, han ska börja i Blackebergsskolan. Jag vill inte ha mitt barn på Blackebergsskolan. För det förekommer grov mobbning där. Det har jag läst på internet. Och den här kvinnan, hon sa, men vadå? Vi har inga rapporter om mobbning på Blackebergsskolan. Vad har du läst det någonstans? Ja, men det finns flera webbsidor på internet, förstår du. Och till och med i tidningarna står det. Så hon var ju tvungen att googla för att titta vad det var för någonting. Och då hittade hon mitt och mina elevers projekt om John Ajvide Lindqvists roman Låt den rätte komma in. Och i de här så finns det faktiskt väldigt tydligt vem som är avsändaren, vad omsidan är, vad syftet är. Så det är inget, vi har aldrig försökt lura någon. Men mycket av den här grundläggande förståelsen som vi har med oss i förhållande till tidningar, böcker, som vi har lärt med. Vi har lärt våra elever att de ska titta på, vad heter det, ledarsidan. Vad står tidningen för politiskt och så vidare. Samma sak måste vi lära och förhålla oss till internet och förhålla oss till källkritik. Och det finns inga enkla lösningar. Det finns inget sånt där som att man bara kan säga, nu tappar jag någon, nej, säga att ja, men den där sidan kan ni inte använda. Det är inte så enkelt. Man måste lära sig att titta på de här källorna och lära sig hur det här mediet fungerar. Ja, jag har varit inne på det. Jag tror att en av lösningarna till hela det här copy-paste är att jobba mycket med citat. Öva jättemycket referat, och det kan man inte bara lämna åt svenskläraren. Man måste jobba med det i alla ämnen. För att komma åt plagiatsdiskussionen. Ja. Jag tror inte jag ska gå in på Wikipedia. Wikipedia är en sån där utmaning. Wikipedia, jag hatade Wikipedia när jag började jobba med webben. Jag tänkte att Wikipedia var liksom det sämsta av det sämsta, därför där kan ju vem som helst bidra med vad som helst. Och så insåg jag där i den där diskussionen kring upphovsrätt att Wikipedia var min räddning. För jag får använda vad som helst,
hur som helst. Bara jag talar om att det är Wikipedia som är upphovsman. Allt är fritt. Och helt plötsligt så blir Wikipedia liksom en möjlig källa att använda och hantera för att jag skulle komma undan från upphovsrättsdiskussionen. Och helt plötsligt var det så att ja, men jag måste ta reda på hur Wikipedia fungerar och hur jag ska värdera den. Och det visade sig att det var ett helt eget projekt. Integritetsfrågorna är en utmaning. Hur och vad ska man lämna ut och till vem? Och hur ska man hantera det? Hur förhåller sig elever till att publicera skolarbete på nätet? Vilka plattformar ska man jobba med? Vad innebär de här avtalen? Vad är integritet egentligen? Jag var i en klass förra veckan och de hade fått ju uppgift, en enda enkel uppgift. Det var att ta reda på vem är Kristina Alexandersson. Och de fick använda hela internet. Och sen så fick de en följdfråga och den följdfrågan fick de där i klassrummet. Så frågade de så här, nu när ni har tagit reda på allt om mig, har jag någon integritet eller inte? Det var en väldigt enkel uppgift och den är väldigt enkel för mig som kommer utifrån in i en klass och säger ni kan ta reda på allt om mig och sen så kan ni ta ställning till om jag har integritet eller inte. Och sen så hade vi en lång diskussion kring integritetsbegreppet och hur de såg på det och vem de såg mig som vara. Det här tycker jag är en utmaning, en stor utmaning. Mycket av internet upplevs som gratis eller är kanske gratis. Men är det gratis? Vi ägnar ganska mycket, ja, Facebook kostar ingenting, Google kostar ingenting, men är det gratis? Det finns någon som väldigt klokt har sagt, om du inte, if you're not paying, you're not the customer, you're the merchandise or the that are being sold. Alltså det vill säga, om du inte betalar någonting så är du varan som säljs. Det är värt att fundera på. Möjligheterna. Jag vill ändå sluta i att prata om möjligheterna. Möjligheterna att skriva för riktiga mottagare. Skriva och låta föräldrar ta del och få visa upp vad skolarbete är. Jag skulle också vilja prata om möjligheterna i förhållande till att man kan väldigt enkelt också kräva att det finns riktiga mottagare. Då måste man belägga, förklara, referera och så vidare. I de där möjligheterna så kan jag säga att ert arbete är ju så otroligt viktigt. Och alla vet ju vad ni gör. Alla vet ju varför ni blev lärare, eller hur? Det måste ni ha hört. Jag blir så förbannad varenda. Ja, och förlåt, man får inte svära. Jag blir så arg varenda gång någon säger så till mig. Det är det där sommarlovet och alla loven. När jag började jobba med internet med mina elever så var det aldrig en tanke i min värld att det skulle påverka mitt sätt att se på mig själv som lärare. För jag visste ju att jag inte bara blev lärare för det där sommarlovet. Jag blev ju lärare för att jag älskar att lära. Jag blev ju lärare för att jag älskar skolan. Jag blev ju lärare för att jag ville vara en bra lärare. Jag ville bli som min svensklärare. Och helt plötsligt så har jag gått många år i skolan och mött många föräldrar som alla har sagt, jaha, vad ska Lisa göra för att få MBG då? Hopp. Och varför ser resultaten ut så här då? Och alltid har jag känt mig som den som ska stå till svars. Och liksom ha alla svaren. Och egentligen länge kände jag som att jag bara var ett hinder för att deras briljanta barn inte fick det högsta betyget. Helt plötsligt så börjar jag visa upp vad jag gör i skolan och vad jag tillsammans med mina elever gör i skolan. Och då möter jag föräldrar som säger, men vad bra saker ni lär er i skolan. Tänk, det här kunde inte jag heller. Det här visste inte jag. Eller när jag mötte en mamma på fiket där jag skulle köpa lunch och så säger hon så här, det är så himla häftigt Kristina att ha dig som lärare. Och jag tittar på henne och så säger jag så här, nej, du har inte mig som lärare. Jag har din dotter. Hon är min elev. Ja, men du vet, jag följer ert arbete på bloggen. Och du är ju liksom överallt.
hur hinner du? Och då vågar inte jag säga. Och det vågar jag knappt säga till er heller. Jag jobbade mindre med hjälp av bloggen som verktyg än vad jag hade gjort när jag jobbade traditionellt. De frågorna som jag kommer att ställa mig och som jag fortfarande ställer mig är: vad behöver vi lära ut? Vad är det för något vi behöver lära ut? Och jag vet att jag har suttit i svenskkonferenser och alla har suttit och sagt så här: jo, men vi måste hinna från antiken till... Jag väntar, hur långt brukar man hinna? Till modernismen kanske. Och jag valde att säga så här: nej, jag bryr mig inte om det. Jag ägnar ett läsår åt ett författarskap, åt John Ajvide de Lindqvist. Och det jag vill att mina elever ska lära sig, det är, ja visst, jag vill att de ska lära sig om John Ajvide de Lindqvist, för han är ett betydande författarskap i vår tid. Men han skriver också om Dante, han relaterar till romantiken. Vi kan lära oss analys, vi kan lära oss källkritik, källhantering. Det vill säga, istället för att jag skulle göra allt det här, så valde jag att försöka fokusera på vad är det för färdigheter jag kan få in. Och jag kanske inte hinner alla verken, men jag vill i alla fall att de ska gå ifrån mitt klassrum och känna att de kan analysera och att de kan förstå text. För om de kan det, så kommer lusten att vilja möta en ny text att vara större. Och de kommer förhoppningsvis att hamna på litteraturvetenskapen och bli litteraturvetare. Det är min dröm. Sen är den stora frågan: hur lär vi ut det här? Jag tror att på mångfald av verktyg. Jag tror inte det jag trodde hösten 2008 när jag startade, att det där med internet är bara ett verktyg där man kan hitta källor. Jag tror att det är lika viktigt att vi i skolan lär elever att skapa källor för det här mediet. Jag tror att vi förstår det här mediet om vi tillsammans med våra elever vågar utforska och arbeta med det. Webbstjärnan är mitt projekt. Jag jobbar med det. Det här är vägen. När jag kom in i Webbstjärnan så hade man ingen väg egentligen. Man prövade sig fram. Vägen är att det börjar med en idé. Och det kan vara vad som helst. Det kan vara som jag. En vision om att alla ska älska Blackeberg. Och sen har vi en snitslad bana fram. Och ni har fått den. Jag skulle vilja säga till er, och som avslutning på min föreläsning, det är att internet är en möjlighet. Och det är inte bara en möjlighet liksom så där abstrakt, utan det är verkligen en möjlighet för att synliggöra skolarbete. För är det någonting som alla vet, som har gått i skolan, det är vad skolarbete är. Det är vad alla tror att de vet i alla fall. Men det är bara ni som leder skolarbete. Det är bara ni som skapar tillsammans med era elever skolarbete. Det är bara ni som kan visa upp skolarbete tillsammans med era elever. Men internet är också en möjlighet för er att synliggöra ert eget yrkes och vårt yrke. Och det ska ni vara stolta över. Det är ingen annan som kommer säga så här: ja men gud, vilken bra lärare du är, om inte du visar det. Det är ingen annan som kommer att säga så här: ni är jätteviktiga, om ni inte visar det. Och ni vet att ni är jätteviktiga. Ni vet att ni är de som leder skolarbete. Ni vet att det är ni som sätter igång processer, katalyserar kunskap och förmedlar kunskap. Så det jag vill säga till er, det är att ni ska ta möjligheten. Det här är jag nödd och tvungen att säga. Det här är min brasklapp. Det är ingen elev som vet det och inga ungdomar heller som vet vad det är, men lärare vet. Mina bilder. Alla bilder i min presentation, utom bild 2, är mina bilder. Det är jag som är fotografen, det är jag som är upphovsmannen. Den här bilden har jag inte tagit. Det är min son Aron Alexandersson som har tagit den bilden. Jag fotograferar plastleksaker. Närmare bestämt Star Wars-leksaker. Och förklaringen är enkel. Jag blev förälskad. Jag blev förälskad i internet. Och i en fotograf som heter Stefan Delo.
Stefan, han tror precis som jag på Creative Commons. Så han delade alla sina 365 bilder på Stormtrooper fritt på internet så jag kunde använda dem och göra presentationer med dem. Och jag gjorde det. Och jag bara njöt varenda gång. Jag bara liksom, sådär. Och så skulle jag tillsammans med mina barn sommaren 2010 åka ner till farmor. Och då så kände jag att jag måste ju också se om jag inte också kan göra såna där Star Wars-leksaker eller Star Wars-bilder. Så jag bad min son Aaron att han skulle köpa två stycken Star Wars-leksaker så att vi kunde göra lite egna Stefan-bilder. Aaron var motvillig. Jag kan säga att Aaron säger det väldigt tydligt. Jag ville aldrig ha dem där. Det var du som ville ha dem. Men han köpte dem till mig. Eller jag köpte dem till honom. Eller vem det nu var som köpte dem. Jag fick låna dem och jag började fotografera Star Wars-leksaker. Jag lånade dem utav Aaron under två villkor, eller tre tror jag det är. Dels är det att jag ska tala om att det är Aarons leksaker. Jag måste berätta det, så inte ni tror att det är hans bröder. Han har två bröder, men ni får inte tro att det är de andras, utan det är hans. Det är ett villkor. Det andra villkoret är att jag får inte låna ut dem, det vill säga när Björn som sitter där borta vill låna dem för att fotografera så får han inte låna hem dem. Han kan få låna och fotografera med kameran, men han får inte låna dem. För då kan de komma bort. Och det tredje villkoret Aaron har lagt, det är att jag ska göra dem kända på internet. Jag gör mitt bästa för att göra dem kända på internet. Och för att göra dem kända på internet så gör jag till skillnad från Aaron. Jag delar alla mina bilder under Creative Commons. Det vill säga, jag delar dem under det här licenssystemet som gör att ni fritt får använda dem. Så länge ni talar om att det är jag som upphovsman och anger hur ni får dela dem. Och därmed skulle jag vilja säga tack. Och öppna för frågor ska jag säga. Ja, är jag på? Hallå? Ja. Jag tänkte höra om det är någon som har en fråga till Kristina. Ja? Jo, du behöver mick, för annars hörs du inte i webbsändningen. Jag ursäkta, jag studsade till lite. Jag bara undrar hur du tolkar portfolio. Förlåt? Hur du tolkar portfolio. Tolkar du det bokstavligen, att man ska ha en portfölj med papper? För att det är ju inte tanken riktigt. Tanken är väl att man ska samla elevernas arbete under en viss period. Så har jag tolkat det, men jag kan ha missförstått det. Alltså, tanken är ju att du samlar kunskap. Ja, precis. Men inte i en portfölj med papper. Som när jag stötte på portföljen från början, ungefär, ja, vad kan det vara? Jag det är under min lärarhögskoletid, det vill säga 1900, kan det vart? Nu gick jag ut 98, 97, 96 någon gång. Så är det i pappersform man pratar om det. Jag har varit med om andra sätt. Ja. Så jag, alltså ja, ja, absolut. Om det är din tolkning. Ja, nej, men alltså, det finns säkert andra sätt. Jag hade aldrig sett ett digitalt. Jag hade aldrig tänkt mig digitalt. För det finns otroligt bra sätt som fungerar. Ja, men jag fick det inte att fungera. Mm, det är så synd om man missförstår pedagogiken. Ja, absolut. Nej, jag menar att det är ett otroligt verktyg att få syn på vad som händer med en elev. Det var därför jag ville jobba med det. Så jag hade någon tänka om att jag skulle samla elevernas uppsatser. Det vill säga det de skrev. Det är så stökigt när du förklarade, va? Ja, ja, men jag menar också att det är en bra pedagogik. Vi är ju helt överens. Mm. Jag menar inte det. Jag menar inte att dissa det på något sätt. Ja, är det någon mer som har någon fråga? Här har vi en. Jag måste ställa mig så jag ser. Tack för en bra föreläsning. Du, jag tänkte bara fråga snabbt. Vet du om det finns erfarenhet på lägre åldrar? I högstadiet, i webbstjärnan, hur det har funkat och så? Ja, alltså jag har haft kollegor på högstadiet som har jobbat med bloggar. Så här är det. Jag ska vara väldigt tydlig. Jag har sett samma effekter när elever bloggar kring romanläsning och så vidare. Men ofta är det så att i högstadieåldern är man ofta känsligare. Så man tycker att det är många gånger svårare att få igång eleverna.
Men det här samtalet får man igång. Men det är ju precis som allt annat. Det är precis som det här vanliga romansamtalet. Man måste ha förutsättningarna för hur det ska gå till. Men i Webbstjärnan har vi bloggar allt från högstadiet, alltså allt ifrån årskurs 1 till årskurs 3 på gymnasiet. Så att vi har hela vägen. Så att jag kan skicka över, om du bara lämnar en e-postadress så kan jag skicka över exempel. Kristina, vi kan ju också tipsa om morgondagens föreläsning med Marie Andersson som är guldäpplevinnare. Hon kommer att föreläsa om att blogga och geocaching och hon jobbar i en 456. Ja. Så det kan ni följa via webben då. Det kommer också sändas live. Någon mer som har någon fråga? Här hade vi en fråga också. Du får springa, Charlotte. Ja, jag ser gärna. Undrar så här. Det är alltså så enkelt. Om jag vill starta en blogg så följer jag helt enkelt bara den här lilla snitslade banan. Och så ska det vara så lätt så att jag kan bara registrera mig och sen så ska jag kunna... Jag lovar att om du registrerar dig på Webbstjärnan så är det så att vi ger dig en .se-adress och vi ger dig bloggverktyg. Vi har dessutom filmer, vi har supportpersoner som du kan ringa till som är två stycken som heter Love och Therese. Jag finns ibland på kontoret också. Och vi hjälper igång och vi visar. Vi har handledningar, vi har ja, you name it. Vi pekar gärna i rätt riktning. Det är enkelt. Mm. Och ikväll har ni också fått guider i era påsar här för att ja, komma igång lite. WordPress-guiden finns där. Den var den jag fick tag i första gången. Då fanns den som PDF, så jag skrev ut den i pappersformat. Och så gav jag den till mina elever. Fler frågor? Alltså, kan man bara starta... Eftersom en blogg kan läsas av alla människor, så kan man bara starta en utan... Måste man be om lov av föräldrar, skriftliga intyg på att det är okej att deras barn och ungdomar är med i bloggen? Det beror lite på hur man ser det. Jag valde ju att inte fråga några föräldrar eftersom min idé var ju så fantastisk. Det kan vara bra att informera, men det är ungefär som allt annat skolarbete du gör. Alltså, du får ju göra skolarbete utan att fråga föräldrarna. Om man är väldigt, väldigt krass så är det ju så. Det kan vara bra om man är osäker, skicka hem en lapp och säg det. Vi kommer att jobba med bloggen i skolan. Prata gärna om det hemma vid köksbordet. Är det så att ditt barn tycker det känns jobbigt så tar vi ett samtal kring det. För jag hade elever som tyckte det var jobbigt och då hade vi långa samtal kring ja, men hur gör vi då? Ska du publicera den här texten eller inte? Och då lämnar de ofta in texten till mig på papper och så läste jag den och sa så här, men gud vilken bra text, för det var ofta så. Eller var den inte bra så sa jag så här, men om vi gör så här så kommer den bli bättre. Och så jobbar vi igenom den. Men min föreställning om att alla skulle älska Blackeberg och alla skulle komma till våra webbplatser, den är ju otroligt naiv. Vi fick typ inga besök alls. Men vi hade några besök hade vi. Men det var väldigt, väldigt lite besök i förhållande till vad jag trodde det skulle vara. Ja, ni har inte ändrat er syn på Blackeberg. Ja. Fler frågor? Är det någon mer som har en fråga till Kristina? Ja, då tror jag att vi får tacka dig Kristina för ikväll. Tack. Tack så jättemycket för att ni kom. Åh, nämen. Såklart. Wow.